Iso turskalla. Det kommer han. Oh. Okay. Ja, det är rätt. Iso turska, ja. Det är stora ting, Salina, va? Ja, det är det första du känner igen torsken på. Det är de här klickarna. Kolla, det är en torsken! Hela vägen in här nu. Backar du snäll? Backar du snäll? Herre jävlar, kolla torsken! Jaha, okej. Okay. Hela måste jag. Kolla torsken! Det är sjukt. Åh, så kaxkometer, så fint det så. Och dra åt helvete! 20. Lite mager, så det är inte säkert att han når upp till 20, men ja, han är stor. Kom in, Tidås. En sån jävla firre. Fan vad lång. Det är inte vad... Den är jättelång. Har du inte, det blev bara... Ja. Hände ingenting, jag tänkte, vad händer nu? Och så drog jag i sprutet, jag tänkte, vad sitter i botten? Nej.